välkomna tillbaka hit till Drömhuset. Och i det här avsnittet så tänkte jag att vi ska ta oss an den här väggen bakom mig. Det är i köket och vi har ju haft lite problem med värmen. Just nu har vi faktiskt kommit upp i hela 13 grader, vilket man får säga är ganska bra med tanke på att det var 15 minusgrader i natt. Men vi hoppas på att kunna fixa den nu genom att sätta på 45-45 på den. Sen efter det tilläggsisolera lite på insidan och sen på med OSB efter det. Och jag kommer också svara på frågan hur det är att bo i Kramfors. Vi har ägt huset nu i 2 år, men vi har ju bott i Kramfors i 3 år. Har den här liksom första kärleken, nyhetens behag gått över, eller är det fortfarande rätt bra att bo i Kramfors? Häng med! Så vi börjar helt enkelt med att sätta upp såna här reglar och sätta dem så att de passar med bredden på isoleringen. Och reglarna är ju 5,20 när man köper dem. Delar dem på 2 så får man den perfekta takhöjden för oss. Så att jag tänker i mitt huvud att det här ska gå snabbt, att det ska vara ett smidigt jobb. Men jag vet också att det inte alltid är så. Men vi får se. I mitt huvud så kommer det gå på förmiddagen. Då är första på plats och vi får väl kolla. För att vara ett 100 år gammalt hus så tycker jag ändå att det där är en godkänd marginal på en vägg, eller hur? Första på plats, vi går vidare. Sätter vi dem 60 cc. Det är helt sjukt, måste redan ta med jackan. $60. Tar vi där och där och där nere. Och här kommer det då en sån där grej som gör att det kommer ta lite mer tid än vad Filip har tänkt. Och det är att det är fullt med spikar kvar i väggen. Så då måste jag dra bort där reglarna ska vara. Då tänkte jag att man kan ta första då. Jag tänkte att jag delar upp det på 3, precis som jag gjorde när jag sa att vi skulle flytta hit. Varför flyttar vi hit? Och 3 då saker varför Kramfors fortfarande är bra. För jag tycker fortfarande det är sjukt bra. Det är snarare så att jag gillar Kramfors mer nu än att flytta hit. Och den första grejen, det är kanske den minst viktiga grejen. Men fortfarande en väldigt bra grej. Och det är ju det här med boendekostnader. Att få bo i Kramfors, husen är billiga. Elpriser går upp, matpriser går upp, bränslepriser går upp. Men ändå så behöver inte vi vara så himla oroliga. För att vi har ett hus som kostar under 1 miljon. Vilket innebär att räntan är inte så farlig. Dessutom har vi tecknat till en låg ränta. Så att man har humana boendepriser, vilket gör att man kan leva ett ganska gott liv. Man behöver inte lägga alla pengar, alla besparingar man har på att betala ränta. Eller då renovera som vi gör. Då var det dags för en till sån här grej som man inte hade räknat med. Den här lilla grejen måste vi ta bort för att komma lite närmare fönstret med den regeln. Och den är inte bara spikad fast den är såklart limmad dit. Så att lite extra jobb. Då är alla regler uppsatta. Vi ska snart gå in på isolering, sätta upp det, efter det också skivorna. Har jag lite tur så hinner jag med det på den här förmiddagen som jag faktiskt hade tänkt.
Men innan vi gör det så tänkte jag också säga anledning 2 till varför jag tycker att det fortfarande är så otroligt bra, eller till och med ännu bättre, att bo i Kramfors nu när man har bott här ett tag. Och jag frågade Elinor igår, vad tycker du är det bästa? Och hon tycker samma sak som jag. Det är att det är så nära. Allting är nära. Det är nära till skolan för barnen. Det är nära till fotbollsträningarna. Det är nära till naturen. Det är nära till affärerna. Det är nära till jobbet. Det är nära till bergen. Det är nära till badet. Nära till havet. Du vet, vad menar jag då när jag säger nära? Jo, om vi är hemma och vi är ute i dålig tid och vi ska vara inne på stan, så räcker det med 5 minuter så hinner vi fortfarande komma i tid. Så nära är det. Och jag tänker också på att det är nära på ett nationellt sätt. Vi har en egen flygplats, Höga Kusten Airport. När man flyger därifrån med medvind tar det 50 minuter till Stockholm. 50 minuter till Arlanda. Kramfors är nära. Vi har allt vi behöver och därför är det så otroligt skönt att också bo här. Härligt. Och då tänkte jag, vi tar anledning nummer 3. Varför är Kramfors så otroligt bra? Jo, men det är just för dig och alla andra som bor här. Alla människor här är varma, goa, sköna. Det är en mindre stressad atmosfär. Till exempel, när man går på Willys och handlar. Ja, då stannar man och pratar med varandra. Bara en sån grej. Man säger hej till varandra när man går förbi varandra på gatan. Man säger hej till varandra när man åker förbi varandra i bilarna. Man hejar, man håller ihop. Så att det är kanske det allra bästa. Det är alla underbara människor. Så funderar du på att flytta till Höga Kusten, till Kramfors? Alltså det är billigt, det är bra, det är boendeeffektivt. Det är nära till allting. Det är nära till naturen, till havet, till världsarvet. Och människorna här är helt fantastiska. Så har du funderat, du kan sluta fundera. Kom hit och så kan du få komma hit och dricka kaffe också. När jag har satt upp de här skivorna, från och med då så är kaffebryggaren klar. Så är det bara att dyka in. Som ni ser, inga skivor. Det tog vi stopp. Jag ropade på Elinor, bad henne komma ner och kolla vad duktig jag hade varit och fint hade gjort. Och så skulle jag precis börja sätta på skivorna. Och då så kommer hon med den briljanta tanken. Men Filip, hur gör vi med elen? Jag hade inte haft en tanke på elen och därför ringde jag våran vän, elektriker Johan och kollade. Visst ska man kanske dra el innan jag sätter på skivorna, och även om vi då ska på med pärlsponta och sånt sen på skivorna, så ska vi såklart dra elen i här, förbereda med rör och dosor. Så att nu ska jag och Elinor fått en liten läxa av Johan. Vi ska sitta och tänka ut vart vi vill ha uttag, vart vi vill ha saker, och sen så kommer han hit på en fika framöver här någon dag och hjälper oss att tänka hur vi ska dra rören och sådär och förbereda för det. Men jag tänkte, eftersom att det blev ett litet snöpligt avslut, vi fick inte se den här väggen färdig, men jag har i alla fall svarat på de 3 frågorna varför man vill bo i Kramfors. Så tänkte jag att vi ska bjuda på en liten bonus, fönstertejp. Det här är väldigt bra att använda, och det ska man egentligen sätta upp innan vintern och kylan kommer, när man sätter i vinterbågarna i sina fönster. Och då blir det en glipa här, och den sätter man fönstertejp över. Vi hade glömt det på det här fönstret och därför drar det också lite extra. Så jag tror faktiskt att vi kanske kan känna någon grad på att sätta upp sån här fönstertejp här. Man kan också använda linsnöre, vilket jag tror egentligen är bättre, som vi nog vill gå över på framöver. Men än så länge så har vi kört med den här tejpen och det har funkat bra. Även om det är lite bökigt att behöva ta bort den på våren, sätta ny på vintern hela tiden. Så att, häng med på det, och det blir det sista där avsnittet. Nästa avsnitt kommer vi förmodligen att fortsätta här i köket. Antingen att vi ger plats för vårt platsbyggda skafferi vi ska ha här borta. Eller så blir det att vi visar hur vi tänkt med all el.
Eller så är vi i badrummet, för vi har nämligen haft en rörmokare här också som har hjälpt oss tänka kring hur vi ska dra avlopp, dra vatten och så. Så att jag ska hyra en borr med diamantklinga från EAG så vi kan gå igenom golvet, genom betongvalvet och dra avlopp och sånt för vårt nya badrum, vilket blir fantastiskt härligt. Så 2 tunga projekt igång samtidigt. Håll tummarna för att det går bra. Nu sätter vi lite fönstertejp. Man mäter till den biten man ska innan. Då är den torr och det är lim på ena sidan. Man doppar den i vatten. Sådär. Då är den aktiverad. Färdig att sättas upp. Och sen fungerar det mer eller mindre som en tejp kan man säga. Att det är lim på ena sidan, torrt på andra. Och när den blir blöt och så blir den som sagt aktiverad. Man kan sätta upp den och det minskar draget betydligt alltså. Fördelen med tejp är att det går väldigt snabbt att sätta upp. Men nackdelen är att det är väldigt jobbigt att ta ner. Sådär. Då är vi färdiga det här avsnittet. Tack för att ni tittat. Hoppas att ni känner er mer inspirerade att flytta till Kramfors nu. Eller till en annan, lite mindre stad. Det är verkligen värt det. Ha det gött, ses vi snart igen. Hej!